Veronica Maggio och Håkan Hellström i Hela huset. Efter 7 är klockan denna tisdagsmorgon. Det är Martina och Unisa, Kodjo och Hanna. Hej! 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 Som är här. Vi ska få besök av Jack Werner lite senare. Det var länge sedan han var här. Ja, det var det. Jag sprang faktiskt på honom för inte så länge sedan. Ja. Förra helgen så sprang jag på honom. Hur var det med honom? Det var bra. Ja, han var ute och han... Det var så märkligt för att... Jag var på en second hand affär på Söder. Och där träffade jag två personer som jag känner. Jaha. Som man inte sett på ett tag. Båda hade varit och ätit brunch på samma ställe. Jaha. Dit jag skulle gå och äta brunchen. Jag började i fel ände, för jag började på second hand affären och sen skulle jag äta brunch. Men de hade båda varit på den brunchen och sen på second hand affären. Men tillhör ni alla mediaeliten? Ja. Mm. Men man tänker så, lite Söder, ja, men det är lite brunch och lite second hand. Ja. Men det var så förvånande, för det var första gången jag var på något sånt där eller gjorde var just där och så här. Mm. Men ja, att det tydligen var, det var en grej. Det var där man skulle vara. Ah. Det var inte riktigt där man skulle vara, men okay. Var det inte så bra? Vad fanns det för typ av mat? Nej, men maten var inte problemet, utan problemet var att de var så, att man kände det var som de här soup-nazi. Mm. Oh. Alltså man satt där och bara ursäkta, jag skulle gå iväg, vi hade fått kaffe. Och då såg jag, för det var ett bord och så här buffé. Alltså det var inte buffé, men det skulle kunna ha varit en buffé på det. Mm. Och så tog det flaska där, tänkte jag. Men då går jag iväg och tar mig en liten skvätt mjölk. Och då kommer det för servitören och bara, om du bara säger till vad du vill ha hjälp med, så hjälper vi dig. Och jag bara, oj förlåt. Jag skulle ha en liten skvätt mjölk. Alltså de var väldigt så här, man kände sig verkligen inte välkommen. Vi var ett... Det var jobbigt att vi var där. Men vadå, att ni tog egna initiativ och serverade er själva? Ja. Mitt jobb är faktiskt att ta hand om det. Och ja, det skulle vara trevligt om jag kunde få sätta mitt jobb. Ja, precis. Exakt. Men jag vill inte att du tar hand om mig. Det är allmänt känt att serveringspersonal ska servera! Ja, exakt. Varsågod och sitt. Man bara, ja, nu känner jag mig varm och mjuk inuti. Tack, vad gott det ska bli. Ja, nu kan jag betala 100 spänn för en halvtaskig macka. Fruktansvärt. Men jag skulle ju tänka att sånt var lite så här skönt om man jobbar som serveringspersonal. Folk är lite så här, jag sköter det själv. Ja, precis. Men inte om man är liksom lagd åt nazi. Ja, men det är det. Jag kan tycka samma sak när man är på restaurang och folk kommer och ska lägga ner tallriken åt en. Då är jag alltid så här, vill mötas halvvägs. Ja. Jag kan lägga ner min egen tallrik. Och de är så här, vad händer nu? Håller du på att ta tallrik? Man bara, det är typ min tallrik under tiden som jag håller på att äta på den i alla fall. Ja, men den är inte på bordet än, så just nu är det min släppten. Man bara, Okay. Tar sitt jobb på allvar kanske. På väldigt allvar. Jag kan väl förstå, för jag kan tänka mig också att just i brunchsammanhang kan det bli lite förvirrat. Det blir kaos kanske om alla ska springa förstås. Men det var mer, liksom, för vi hade också blivit tillsagda innan, för då satt vi tre i en soffa istället för två. Det fick man inte göra. Då fick vi byta bord. Ja, men det var liksom verkligen så här. Det låter lite väl alltså. Ja, det var inget trevligt. Och jag satt där och tänkte så här. Ska jag blev så här direkt på dåligt humör. Mm. Jag hatar att vara på restauranger och känna mig... I vägen. Mig i vägen. Så är det ju mycket liksom i Karlstad. Alltså nej, ska jag inte säga att det är så mycket i Karlstad. Men ja, men det har hänt några gånger när man har varit ute och ätit i Karlstad. Det ska man vara liksom bara glad och tacksam när man får mat liksom. Mm. Man får inte liksom ställa några krav på den. Och sen så är det så här krogar som inte är så fina, men de tror att de är fina. Aldrig så dåligt behandlad på restaurang som jag blivit i Karlstad. Usch, vad tråkigt. Ja. Fy. Det har jag ju också ställt till ett jävla liv en gång och liksom stormat därifrån, skrikit åt personalen och skrikit eller sagt åt de andra gästerna, lägg ner er bestick och gå. Men det var det ingen som gjorde. De bara, den här vänergösen, det vi får. Den här halvkokta vänergösen för 400 spänn var jättegod. Men det är svårt det där med restaurang, speciellt också när man känner så här att de får den att bli den där kunden. Den där, så här. Ja, men verkligen. Och de behöver ju inte säga det. De kan bara liksom, så här, man ser på ögonen och kroppsspråket och sätter dem. Att de är lite så här fnysiga. Jag hatar också den känslan. Mm. För man går ändå ut för lite grann. Även om man går mycket på, alltså, mer på restaurang när man bor i storstad. Mm. Än vad man gjorde när man inte bodde i storstad kanske. Så känns det ju ändå som att man går ut och unnar sig lite. Men så här, jag betalar pengar och så vill jag bara ha det gött.
Ja. Jag vill sitta i vilken soffa jag vill och jag vill äta lite liksom. Mm. Och att folk kan få en att känna sig som att man är i vägen eller att man är så här jobbig när man har betalat, det är ju så fruktansvärt känsla. Man blir så här förminskad gånger två på något sätt. Man bara, förlåt. Jag vet inte hur man gör när man inte är hemma. Men grejerna... Det är så hemskt jobbigt. Jag har verkligen märkt så här, när min mamma är här i stan, då brukar jag, vi alltid gå ut och äta, det tycker hon är roligt. Ja. Det, ja, vi går ut och unnar oss. Och jag har märkt så här... Det här, jag tror jag har skrivit krönikor om detta, för det här har verkligen varit en grej som jag funderat på, för även när jag bodde i Göteborg, vi var ute åt på såna här halvbra krogar, halvbra, men de tror att de är jättebra, eller de har en ambition att vara jättebra, så är de liksom så här, kan servitrisen vara liksom så här lite fnysig åt mamma, du vet, så här, för att hon, ja, men liksom, hon är inte en gäst som de respekterar. För hon tycker all mat är god och är liksom så här glad och tacksam. Och så där har jag sett liksom, jag håller koll på servitrisen ibland och vet, man sneglar lite och liksom så här fisförnärma. Sen när man går till en riktigt bra krog, då är de liksom precis tvärtom. De bara, sköna. Välkommen! Ja, mamma kommer med sin rullvagn från centralen. Ja. Visst, det är bara en lunch egentligen. Mm. Men vi liksom får bli behandlade som... Ja, visst, bara för, att de, för att de blir extra snälla. Bara, varsågod, ni får tryffel till efterrätt. Alltså en sån restaurang älskar man ju så mycket. Ja, men så visst. Att, men det är, också, det är ju egentligen det man förväntar sig på alla restauranger. Alltså, för man kommer dit och man betalar. Mm. Jag kommer betala för servicen och för maten. Mm. Så att egentligen förväntar man sig ju det där på alla restauranger. Inte bara så här fin krogar. Fast det kan som de flesta kanske ändå inte går på så ofta. För vi hade exakt den här diskussionen när jag var ute för Sveriges tjänst i Europa. Och... då var det så här, alltså, för det finns ju olika typer, alltså alla är ju människor och det finns ju olika typer, och det finns ju kanske de som har, gillar serveringspersonal som är lite så här, du vet, hej och välkommen, idag ska ni få och då blir man så här, åh fan, här var en riktigt stel pinne som ska servera käket liksom, eller som så här, så här, väldigt så här, du vet, oformell och bla. Jag personligen gillar ju så här, serveringspersonal som kan släppa lite på den här serverings, du vet, grejen, och kan vara lite skön och härlig och bara såhär, hej, hur är läget, välkommen, bla. Men liksom, och det blir svårt när, för mig blir det en utmaning, det funkar ju så, om någon kommer och säger hej, välkommen, då känner jag direkt bara, hohoho, time to crack the facade my friend, för jag tror inte att någon kan vara som i verkligheten, så det blir att man försöker skämta till det hela tiden, och vissa är svårare än andra. Fast... försöker du skämta till det? Ja, då jag känner såhär, du verkar ju vara väldigt formell, så här kommer inte funka för mig, och då måste man, ja, men vadå, vart ska man stoppa det i munnen eller? High five! Och då bara, nej, vi skrattar inte på den här restaurangen. Åh gud, usch. Men ja, jag trodde inte att folk var såna längre, så stela. Jo, men det finns vissa. Ja. Det finns vissa. Och då blir det som en direkt utmaning. Och man säger, men du behöver inte. Alltså jag kan fatta om det. Jag ska ha en, vad kan du här vinna? Då kanske det är skönt att ha en sån här, ja. Fast om man inte är den personen, då jag känner att så här, ni kan slappna av med mig. Behöver inte vara så formell. Kan vara lite skön. Vissa kanske inte kan det. Vissa kanske inte kan. Eller vissa kanske inte vill det, menar jag. Nej, jag tänker på det. De vill inte slappna av. De bara, det här ingår i min yrkesroll. Jag är väldigt stolt över den. Ja, men jag kan i och för sig förstå det. Det är samma sak när folk försökte vara sköna mot mig som spärrvakt. Man bara, alltså det här är inte ett ställe man skämtar på. Vart ska du åka någonstans? Ja, okej. Okay, ha en bra dag. Hej då. Håll din käft. Ja, håll käft och bara åk. Trevligt. Nej, jag tar tillbaka. Frågar jag vart, hur du mådde idag? Nej, jag frågade vart du ska åka. Det är det jag vill veta. Vart ska du åka någonstans? Då så, då fixar vi det. Tack, hej då. Gå! Pasti med Pompeji i morgonpasset i P3. Japp. Mm. Vi hamnade lite grann i restaurangsvängen. Ja, igen. Ja, ja, men man hamnar ju ofta där. Ja, det gör man. Lite till mans. Till mans. Ja. Frågetecken. Uttrycksblind. Du, jag vill veta, får jag fråga dig, Martina, vad du har hållit på med i helgen? Eller pratade du om det igår? Gullung. Nej. För jag har sett lite bilder och jag vill veta vad du gör. Jag tror inte att jag pratar om det går något särskilt. Då kan du berätta det för mig nu då. Ja, jag har för... Du har köpt grejer. Jag har köpt grejer. Vadå för grejer? Jag har köpt grejer och förberett mig lite eftersom det är första advent på söndag. Ja, det är det. Och vanligtvis brukar jag ta fram mina adventsgrejer. Mm. Ibland även alla mina julgrejer första advent. Mm. Men nu tänkte jag i år att jag skulle ta fram det helgen innan, så att jag är beredd, eller inte att jag är beredd, utan att jag är så här, jag kan bara njuta under själva första adventshelgen. Jag har tagit fram allting. Så då gjorde jag lite det i helgen.
Och när jag började ta fram det så kände jag så här, jag tar fram hela julen. Fast sen såg jag på Karl att nej, jag väntar lite med resten. Men jag har tagit fram mycket. Vad var det för något som indikerade att nej, vi sätter stopp här? Alltså det var bland annat att vi åkte iväg och handlade. Mm. Och då tycker ju vi mycket om att åka till såna här stora byggvaruhus och stora varuhus. Alltså den typen av, ni vet. Mm. Kan inte jag få följa jag med någon gång? Kan jag inte få följa med någon gång? Finns det så mycket. Om juni. Ja, absolut. Det finns ju väldigt mycket allt från, det finns ju allt på de där. Och de har ofta stora, faktiskt, julavdelningar. Och då råkade jag i helgen köpa en... Har de julavdelning? Ja! Ja, men det kommer ju fram i alla sina stora affärer. Dels är det ofta på sådana ställen som jag köper konstiga juldjur som renar. Ja. Det är ju inte så konstigt. Nej, men jag har... En giraff, jag såg när jag kom hem att jag har väldigt många olika renar. Jag har det. Jag tänkte följa med till helgen, snälla. Till helgen? Bokade du in det nu? Ja, ja. Nästa gång vi ska åka får du följa med. Får det? Ja. Lova! Jag har också hittat en fantastisk liten... Kolla inte på mig, du får inte följa med mig och handla. Vadå undanflykt? Va? Och så är ju jag. Ja, men nästa gång, du får följa nästa gång. Jag hittade ju då när vi var på en sån julavdelning på... Och det faktiskt, både byggvaruhus och så här bilvaruhus. Mm-hmm. Bilvaruhus? Ja. Ja. Har julavdelningar. Har bilvaruhus en julavdelning jag vet också? Egentligen alla har julavdelningar. Mm. Och mitt senaste fynd då som jag gjorde i helgen, det är som en liten värld. Alltså det här är det konstigaste jag kanske har köpt. Mm. Det är som en... ett samhälle? Ett litet samhälle. Det är som en bok som är uppfälld. Mm. Och i boken så växer ut ett samhälle. Det här är som en stor prydnad. Är det en pop-up-bok? Ja, fast det är liksom inte en bok utan det är en prydnad, låt oss säga typ som keramik. Mm. Och så är det ett hus och snö och så är det färgglada lampor och så åker ett tåg genom samhället. Oh, alltså på riktigt att tåget åker? På riktigt. Jag har lagt upp en liten film på det här på ett socialt bildmedia. Jag ska kolla det nu. Och när jag tog den lådan, då trodde jag kanske att Carl skulle lite snabbt svimma och sen ställa sig upp igen. För han bara, åh gud. Men det är kanske mitt bästa köp. Är det roligt när tåget åker runt där? Det är roligt när tåget åker runt. Ja. Det är mysigt för det är små liksom blå, röda och gula lampor. Det ser ut som en sagovärld. Alltså det är så mysigt. Har tåget rök? Nej, det har det inte. Men det åker det liksom saknas. Så här, tuff, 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 tuff. Och så har det någon slags... Det spelar ingen melodi. Nej, det gör det inte. Nej, då tror jag att Carl tillfället hade flyttat hemifrån faktiskt. För att jag har ju det där jädra tåget på från morgon till kväll. Vad tycker Juni då? Hon måste ju älskar det. Ja, det är ju det rör sig. Det är liksom vackert. Det är så jädra cheesy. Jag inser ju det, men jag älskar det. Men det är det som är poängen med julen. Det ska vara super cheesy. Annars är det inte jul. Det är väl inte det som är poängen med jul. Poängen med jul är väl att umgås med varandra och äta gott och pynta mycket. Jesu födelse. Är det inte det? Genom mycket mer om överkonsumera mat och alkohol. Ja, och pynta mycket. Det här med alkohol har jag inte... Det har liksom aldrig varit på mina jular. Har att det har varit mycket alkohol. Ett trevligt glas vin och en förrätten. Nej, men alltså nu på äldre dagar så har det blivit så. Men när jag var liten minns jag inte att, liksom, att julen var en vin- och sprithelg. Men när du var liten, hur firade ni med familj eller stor släkt? Eller vad var det för släkt? Kommer du inte breakdancing cousin? Ja, var det på julafton? Ja, det var den enda julafton vi tillbringade med dem. Faktiskt. Det var den första och sista. Ja. Pappa bara, det här gör vi inte om. Nej, men det var alltid jag, mamma och pappa. Och sen farmor och farfar kom till oss. Ja, okej. Okay. Men det var ganska litet. Sen dog farmor och farfar. Då var det mamma, Göran och pappa och jag. Ja. Och hundar. Ja. Mm. Nej, jag minns inte att det varit liksom så här fylla. Liksom. Nej. Men det hade inte jag heller alls när jag var liten. Vi hade ändå så här ganska stora jular med liksom mina kusiner och moster och morbror och alla liksom, alla så stor. Men det var extremt barnfokuserat tror jag. Ja, det var verkligen så här, nu dansar vi kring granen. Så gjorde man det, riktigt. Nej. Herregud. Gjorde man det på riktigt? Ja! Gick dansen genom hela huset? Ja, ibland gjorde det nog det. Men finns det folk som... Bullerbyjul. Finns det folk som dansar runt granen? För jag tycker att det känns lite jobbigt. Alltså, nej, det vet gjorde jag man inte. Det före eller efter maten? För efter maten är ju extra. Nej, jag tror man gjorde det före. Det var säkert något så här i väntan på... För det jag minns från min barndomsjul var att de drog ut jädrigt länge på att man skulle dela ut julklappar. Mm.
Så dels väntade man hela dagen. Och sen var det så att vi skulle äta middag först. Mm. Och sen skulle de diska för hand för in hos mormor. Fast ingen diskmaskin. De diskade i 2 timmar. Alltså man fick vänta på de där julklapparna så fasansfullt länge. Och då tror jag att de var så här, men vi kommer dansa då. Mm. Och man bara, ja, varför inte? Och jag kommer ihåg det här också när man är så här, men kan jag få öppna en nu och resten sen? Alltså oftast hade jag ju 2 presenter. Kan jag få öppna 50% av mina presenter nu? Mm. Och ibland fick man ju det, och då valde man ju fel. Om man var för ivrig och bara, woho! Så bara tröja, man bara, nej! Ja, precis, bara det var helt poänglöst fortsatt. Kunde jag lika gärna vara utan. Ja, fan, jag borde dansa från gradet nu! Gud, jag glömmer aldrig en jul då jag fick öppna ett stort paket på morgonen och då var det en Barbie-häst. Åh, oh, gud! Då kunde man ju bara lägga ner julen sen. Den, behövs ju inget mer. Den jävla lyckan alltså. Sprang 2 trappor upp till Kajsa och bara, kolla, jag har fått en häst! Kajsa var ju hästtjej på riktigt. Hon bara, hon älskade Castor mer än allt. Hon ville typ göra salami av honom och äta honom. För då skulle hon få ha honom i sig. Hon var inte klok. Nej, hon var sjuk. Ja. Hon gillade också Barbie-hästen. Ja, hon blev avundsjuk. 2 år äldre, men avundsjuk. Nöjd eller? Det är en av de bästa dagarna kanske i ditt liv. Den bästa julen jag minns. Ja, men gud, en Barbie-häst. Och att du lite nästan smäda. Kolla vad jag har, Kajsa. Ja, hästar låter inte så, gjorde jag min. Angel Haze med Echelon. Nu ska vi anropa Simon på Petri Nyheter. Hallå där, Simon. Hallå där, Martina. Ja, du kan harkla dig lite medan jag kallpratar här, så kör du sen. Nu så. Sådär ja, tack för det. Ja. Det ska handla om att det verkar gå dåligt för piraterna utanför Somalias kust. Men Petri Nyheter 7:30 ska först handla om utpressning mot flyktingar i Sverige. Petri. Ja, de som smugglar unga flyktingar till Sverige fortsätter att pressa dem på pengar även efter att de har kommit hit. Mansour är en av dem som har fått hjälp av smugglare på vägen mellan Afghanistan och Sverige. De säljer som en vara, säljer vidare till andra. Sen de kräver mer och mer pengar hela tiden. Mansour var en av dem som hamnade i så kallat smugglarfängelse under resans gång. Där sitter man ofta då smugglarna vill ha mer pengar än man kommit överens om från början. Och för många ungdomar fortsätter hoten och kraven om betalning när de kommit fram till Sverige. Mansour berättar hur han gick i becksvart mörker över berg med stup. Hur han lastades med 200 andra flyktingar i lastutrymmen nästan utan syre. Morale Massini, advokat på Adacta i Malmö, arbetar med asylfrågor med inriktning på unga ensamkommande flyktingar. Jag frågade hur många som fortfarande har skulder till smugglarna när de kommer fram till Sverige. Majoritet snarare än minoritet. Det är mer vanligt än vad man tror. Antalet ensamkommande flyktingungdomar har dubblerats de sista 5 åren. Ingrid Elofsson på advokatbyrån Stockholms asylbyrå menar att människosmugglarnas indrivning av pengar är en allvarlig utpressning av en ung, redan drabbad person. Man använder sig av metoder som kan liknas vid utpressning. Och reporter här, det var Susanna Einerstam. Och så ska det handla om vilka yrken där det är lättast eller svårast att få jobb i framtiden. Det känns deppigt att ha valt en utbildning som förutspås att gå. Ja, men i princip min yrkesroll går i stöpet, eller på säga. Ja, så säger medie- och kommunikationsvetaren Felicia Lidberg-Kolinder. Hon kommer att ha svårt att få jobb i framtiden enligt en rapport från fackorganisationen SACO. Den som vill känna sig säker ska istället bli gymnasielärare eller arbetsterapeut till exempel. Hela den där listan den hittar du på vår sajt. Det är snart 1 år sedan skolmassaken i Newtown i Connecticut och utredningen har fortfarande inte fått något svar på vad som gjorde att den 20-årige gärningsmannen sköt ihjäl 26 personer. Dödsskjutningen på Sandy Hook Elementary School är en av de värsta någonsin i USA och startade en ny debatt om hårdare vapenkontroller. Det verkar gå dåligt för piraterna utanför Somalias kust. Det senaste året så har de bara lyckats kapa 2 fartyg, till skillnad från 2010 när de kapade 47 fartyg enligt International Maritime Bureau. Forskarna tror att det här beror på att rederierna har fler beväpnade vakter nu. Och så blir det sport. Växjö har haft svårt att få poängen med sig i Superligan i innebandy. Men igår bar det hela vägen mot Varberg som besegras med 8-4. Och det gladde Christian Holmer. Nej, vi hade det som matchfokus att vi skulle vara väldigt tajta. Spela lågt, täcka mycket skott. De kör ju mycket instick på oss. Powerplay var också bra för er. Du var otroligt snabb. Där var det 9 sekunder det gick första gången. Ja, det var det nog. Så det var skönt. Vi har inte ett mål de 2 senaste matcherna med PP. Så det var skönt att sätta dit. Men det var som ni Niklas sa i omklädningsrummet nu, att det är mer lättnad än glädje. För vi har spelat bra de andra matcherna, men vi har inte fått resultat med oss. Så det var skönt för vinna då. Det var viktigt.
Reportrar här var Gunnar Brink och Janne Rinstig. Och i curling-EM i Stavanger igår så vann herrarna över Frankrike och damerna vann över Danmark. Fler sportnyheter hittar du som vanligt på Radiosportens sajt. Alla högstadieelever borde läsa fler språk än svenska och engelska. Det skriver Socialdemokraterna i Svenska Dagbladet idag. Deras skolpolitiska talesperson vill att ämnet moderna språk ska bli obligatoriskt så att alla ska läsa till exempel tyska eller franska. Och det var nyhetsuppdateringen. Tillbaka till dig, Martina. Morgonpasset i P3.